Sofia Wiklund. Ståning. En skält i tävlandet för hemmaklubben Linköpings ungdom. Ståning till laddar du. 26 år. Men det kan ju vara publiken och festen. Och klarar sig förbi första funktionären. Min största konkurrent. För han, ja, men lite, hon är min kompis också. Men nu samlar han på sig 15 fel i en taktisk lag. 2 lägen och en 5. Vi ser om man vaknar eller inte vala. I söndags så nollade hon båda sina lag. Yes! Det gjorde han. Det var ju utan slalom. Han fick ett samtal från Bell. Han sa att han skulle göra det. Så vi funderade på hur vi skulle... Oj, shit. Men eftersom vi handlar så olika så var det så här... Nu tuggar det på då, ska vi se. Ja, så vill jag hinna med det där också.